God kväll Sverige. Idag så har vi en mycket intressant man vid namn Sten Flink. Han är här för att berätta om sin gymskada som han ådrog sig för dryga månaden sedan. Så, du kan väl ta och berätta lite. Ja. Var sitter skadan? Jag sätter knäna på mig. Jag skulle lyfta på hantlar, va? Jag fattade den ena hantan först, va? Sen tog jag andra hantan senare och lyfte till. Och sen så knakade det till innan knät. Och jag skrek! Väldigt mycket gjorde jag. Du har alltså fått en allvarlig skada i bägge knäna. Jag får snusa! Ja, det är upp till dig om du vill dö i förtid. Det är alltså så att... Nej! Hur lyckas du skada knäna genom att lyfta hantlar? Du ser ju ändå rätt så vältränad ut. Hur? Oh, det är klart. Jag har ju varit i några år. Jag jobbar på bongor, då. Ja, det är nice. Några höllyft har det blivit. hur som helst, till din fråga. Lyfter man hantlarna så här och det hamnar fel i bicepsen, va? Det blir snett på något jävla vis. Då kan knäna bli fel på. Det är lite grann när man spänner knäna att jag visa här. Om jag står så här och spänner knäna. Aj, jävlar. Aj. Där. Nu vet du fan man kan gå här. Går det så gör det. Alltså, jag blir jävligt förbannad. Vad är det här? Det här. Ja. Det här. Ser du vad det är? Ja. Jag blir riktigt jävla upprörd. Nej. Jag har en jävla glad sak för dig, att jag tänker inte ha någon jävla tatta jävel som du är jävla. Bara ut härifrån, kom. Ut härifrån. Va? Ut härifrån. Vad har jag gjort? Sprick för din jävla, ta den jävla knän och... Jag är så jävla trött på att ha såna här förbannade jävla pantade jävla idiothälsidioter. God kväll Sverige.